varit på sin plats för att ta reda på vad folk tycker om planerna för nya slussar. Grönare och luftigare och mer, bra det här att det är mera gångtrafik och cykeltrafik, det tycker jag var positivt. Och det märktes ju, att man satsar mycket på det. Och lugna oaser där folk kan sitta och koppla av. Jag tycker att det är lite klumpigt. En stor motorväg i Gamla stan tycker jag lite synd. Det är onödigt. Ja, de hade lite grönare, det tycker jag är bra grej så. Och lite trevligare här nere. Men jag tycker inte det har skärmfaktor som är så hög. Det är lite mainstream. 8-filig motorväg ungefär som Söderleden rakt in på Skeppsbro. Det är inte bra alltså. Ja, den ger inte precis svar på alla frågor man har. Och det är mycket man funderar över fortfarande. Efter årtionden av förfall så tycker jag man kunde ha fått en bättre lösning på bordet idag. Jag tycker i och för sig att det är bra att man fräschar upp, det är ändå fint område runt omkring. Så jag tycker det är bra att man fräschar upp slussen. Jag hoppas på ännu mera typ av fik och där man kan sitta och ta en öl med kompisar och så vidare. Så man kan umgås mer, för det är ändå jättefint med vatten och man ser till Djurgården och Gamla stan och Torna och så vidare. Jag gillar inte så mycket uppfräschningar överhuvudtaget. Liksom, de kan ju kanske göra lite renoveringar och sånt där, men om de ska bygga om allting, det blir inte samma sak. Det blir inte slussen helt enkelt.